Vi är på väg till dagens onsdagsträning. Nej, vad fan säger jag? Söndagsträning. Det är söndag idag, faktiskt. Vädret är skitfint idag. Fett nice att det börjar gå mot sommar nu. Verkar vara först på plats. Oh shit. Balle! Mattan har vi använder ligger bakom allt här. Ja, det där var en upplevelse. Morot och jordgubb, alltså. Vem fan kom ens på det här? Igår klockan 15:23 och 45 sekunder så ringde Sonna mig. De hade dolt nummer faktiskt. Varför vet jag inte. Jag frågade inte. Men... jag blev skämmad. Men de frågade om de kunde skicka lite smakprovet till mig om jag hade med i min video. Så här är vi. Sonda, jag har 5 lådor sån här hemma. 20 flaskor i varje låda. Så vill ni ha en sonda så är det bara att säga till. Jag har 4 lådor. Får ni sonda? Jag också. Vi sponsrar av jävla klubbjuice. Ännu en sexig bild. Ta underifrån så här, då blir det bra bilder. Så där. Ja. Och så runt ditt huvud nu kommer jag göra en gloria av massa bilder på dig. Normal träning hos oss. Det där kan inte få vara hjärtat. Nu ska ni få se hur vi bygger upp vårat trucking golf. Och så mina damer och herrar bygger man ett trucking golf. Vad kör då, får se. Okej, ska jag visa hur man gör då? Vad gör du? Det är ont här. Inte här. I ljumskarna. Sving, försök 1. Försök 2. Försök 3. Varför går det inte? Jag blir förbannad av mig. Jävla skit. Jag ska bara berätta. Nej, jag vet. Så här är det. I skolan har vi pratat om skönlitteratur och källkritik. Och jag tänkte att vi skulle diskutera det. Tycker det är väldigt intressant.
önskar de hade lite mer utav dem. Jag tycker skönlitteratur är väldigt speciellt eftersom alltså det är väldigt spännande. Okej, då ska vi köra backflip turnering. Siste man stående vinner, helt enkelt. Då kör vi. Så jag ska bara skruva upp musiken och sen kör vi. Hello darkness my old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was... Säg hej då. Hej då.